Yeah. Ärlighet, jag är kär i det. Att luras genom att ljuga är en avskyvärd idé. Men varför är det det? Jo, för att då är det svårt ens att till 100 kunna lita på dig. Och tillit är en byggsten för att bygga ett starkt torn. Lättare sagt en relation, så sluta leka känn och cool. Lev bara som dig själv istället, stå upp för den du är. Säg fan inte att du kan gå ifall du har en sjuk här. Men vet hur ska jag göra om jag vill bli ärlig? Jo, då kan du bli min lärling. För jag har ju varit ärlig sen att jag var liten bebis. Och kommer att vara det tills mitt liv är färdigt. Steg 1, jämför dig inte med den personen du tycker är bäst. Det är en fälla, så snälla, watch these steps. Steg 2, var helt rå om du tycker något, bara säg det. Även ifall någon för dig kommer hata dig. Ge steg 3, skit i vad folk möjligtvis tycker är skevt. Det är la bättre att de gillar dig för den som du är än att de gör det för en person du försöker att vara. Rödlöken har skalats, nu är det helt upp till dig om du i slutändan vill bli helt utlämnad eller ej. Jag är världens ärligaste, det gör mig till härlig mannen. För det är inget ett skämt att man kommer längst av att vara ärlig. Om du ljuger är det ej skumt att folk säger att du suger. Tänk bara, om jag ej duger så kan de get the fuck out of my life. Om går bara miste om koden till mitt wifi. Stå upp för dig själv om det är så att du ej har lust att gå upp klockan 5. Så var då helt ärlig, säg att du tar tåget klockan sen. Våga vara dig själv, man kan aldrig bli färdig med sin ärlighet.